Ja. Stilfart på passningen, men fastnar i gräs. Ja, men det är bra, det är löst. Bra. Mm, det är bra. Bra vändning. Och så. Inget kommando. Det sjunker ner på en gång. Kommer ungefär till mitt linje. Många ord. Ja, det kommer. Det blir först då. Men det är ju där, odlar man inte här med ett eget spel. Alltså då får man inte upp på folk. Eller tar ju som tid. Men det kommer, då är det då är kanske två mot fyra att spela. Jag har satt på planen. Lite positiv energi. Nästan som kunde ha satt den i första där. 7-8 minuter. Målvakten kom lite mycket till sidan. Nästan kunde ha dragit på där.
Spel mot backlin. Bra avslut. Ja. Det stinkt bort en slow five. Men det räckte. Ja, det är sen kommer det tussla. Det går ut.